Hej, hjärtligt välkomna till min YouTube-video med mig, Fredrik Stenberg. Och idag så ska vi ha återigen temat HBTQ. Och i dagens avsnitt så kommer vi att gå igenom 7 stycken frågor som man ofta får ha som homosexuell. Men som man egentligen inte borde bli tillfrågad för det här. Jag kommer både berätta vilka frågor som det är som är 7 vanliga som man inte borde fråga. Och varför ni inte borde frågas till oss. När blev du homosexuell? Och det är så här, man blev inte, det bara, man bara, oh my god, jag såg Madonna och Britney Spears hångla. Nej, alltså det var inte riktigt så det gick till, alltså du föds till det och du upptäcker senare att det är du och vem du är, alltså det är inte, alltså du, man föds, alltså det är ingenting man bara blev, alltså du bara, åh gud, jag tycker för en rosa, bara, då blir jag bög, alltså nej, du blir inte bara bög, du är föds, du är, och du bara, you are one gay when you birthed. Okej, okay. Och den här andra frågan är, vem är mannen och vem är kvinnan i ett förhållande? Och då betyder det återigen att man syftar till ett heterosexuellt förhållande. Och vilket menas med att man tycker att heterosexuella är normen. Att det måste vara en tjej och man, en man och en kvinna. Men det måste det inte vara, det kan vara 2 män, 2 kvinnor, 2 cis, 2 hennisar, 2 hinnisar, 2... ja, allt möjligt. Men bara för att någon är passiv och tar den i sig. Stoppar den i den, i den, i den. Då behöver det inte betyda att det är en man och en kvinna. Så det kan vara 2 feminina, 2 maskulina, en feminina, maskulina. Alltså allt möjligt. Alltså det finns inget riktigt här man och kvinna. Så att bye med den frågan. För det här, alltså jag vet inte riktigt om det är någonting man får höra. Men alltså det är någonting man brukar se i filmer och så. Ja, men det var en fas. Det var en fas. Du har ju inte fått någon flickvän. Du har inte haft någon tjej. Du vet om du inte har haft sex med en tjej. Du inte gillar det. Och då blir man såhär, men har du haft sex med en kille? Och vet att du inte gillar det? Nej, alltså, hur ska du veta då det? Alltså. Och då återigen så betyder det att man normaliserar det här heterosexuella samhället. Och det finns, det här är en så vanlig fråga. Jag har ingenting mot homosexuella så länge de inte raggar på mig och bara, hörru du. Bara för att jag gillar snopp kommer inte jag vilja ha all snopp. Det är som att bara för att du gillar tjejer så kommer inte du vilja ha alla smuttor. Eller vill du verkligen ha alla smuttor eller alla heterosexuella tjejer vill inte ha alla snopp. Alltså det är verkligen så här. Vi är inga sexuella galna free. Har du aldrig sex med någon under någon annat kön? Men alltså det är väldigt sådär. För det första, det är väldigt personligt. Och för andra, kanske. Det beror ju på om personen har varit osäker sina dagar. Men nej, men alltså, varför skulle vi gilla? Vi gillar inte that part of a woman body. Den är väldigt fin och underbar precis som den är. Men just that part är lite läskigt. Det är som jag brukar beskriva det. En mutta är som djävulens... dammsugaren. Den suger in, slukar. Och sen kommer man aldrig ut igen. Och ja, det är som djävulens dammsugare. Jag trodde aldrig att du var homosexuell. Man bara, men hallå, bitch, please. Bara för att vissa är feminina, vissa är maskulina. Det är som vissa, det finns heterosexuella som är jättefeminina, jättemaskulina. Lika som tjejer kan ju vara maskulina, feminina. För varför ska man bara få en bögstämpel på så man ser ut som en liten fierce bitch like me? Alltså man kan se ut som man vill och det är helt också hej. Alltså, men värsta frågan av alla, alltså som jag tycker. Men det är inte riktigt en fråga, det är mer så att någonting man säger. Ja, du vill att ha haft en bögvän. Man bara, käften, det har du inte alls. Så du menar bara för att jag har en viss läggning så är jag mer okej som en människa. Alltså betyder det indirekt att om inte jag har haft min läggning så hade du aldrig varit min vän. Och du vill bara vara min vän på grund av min läggning och att jag sticker ut och är lite annorlunda. Nej, då vill inte jag vara din vän. Så att man bara, bye Felicia, I don't wanna be with you anymore cause I'm too fab for you. Och det här var allt för idag. Så puss och kram och ha en trevlig fortsatt dag. Älskar er alla, puss och kram.